Jo, nästa är ju, ge exempel på en andragradsfunktion som har nollställen där x är lika med negativ 1 och x är lika med 3. Då, egentligen säger jag så här, om vi adderar båda led med 1 plus 1 där, så har vi x plus 1 är lika med 0. Minus 3 där, minus 3, så har vi x minus 3 är lika med 0. Så det är lika gärna att säga att x plus 1 multiplicerar med x minus 3 är lika med 0. Så har vi. Det spelar ingen roll vad jag kodar. X plus 1, x minus 3. Det spelar ingen roll. Så min första exempel nu där är, om jag ska multiplicera in, så har jag x upphöjt till 2, minus 3x plus x minus 3. Då har jag x upphöjt till 2, minus 2x minus 3. Okej? Det här är mitt första. Men om jag har k där, så multiplicerar jag den här till exempel med 2, så får jag y är lika med 2x upphöjt till 2 minus 6x, nej 4x. 4x minus 6. Okej? Men till exempel, jag ska multiplicera den här med, jag skriver bara här nu då, minus 1 då istället. Så har jag y är lika med negativ x upphöjt till 2 plus 2x plus 3. Så det är oändligt många exempel ni kan hitta på. Så det spelar ingen roll vad är k. Okej? Okay?